Gänget, det är en ny vecka, ny video. I veckan så ska jag iväg på en till möhippa. Alltså den här maj, ni hör ju. Det är liksom, det var Lolo B's möhippa, bröllop, möhippa och sen ska jag på bröllop veckan efter nästa. En väldigt bröllopstema på den här maj känner jag. Men jag klagar inte. Det enda är väl att det blir, man bara lite intensivt när alla är liksom back to back to back. Det hade ju varit trevligt med typ en helg emellan. Men som sagt, väldigt tacksam och glad för att jag är bjuden och får göra allt det här. Men jag tänker att ni kanske får hänga med lite. Men vi filmar lite i veckan innan. För att jag vill inte heller ha kameran uppe för mycket under möhippan, som ni kanske förstår. Men nu är det, alltså det är måndag. Det är maj, ni bara vi vet. 20 grader och strålande sol. Och vår balkong ser ut så här. Det är liksom, det här behöver vi ta tag i. Vi måste ju öppna upp möblerna nu. Det är liksom dags för öppning av vår egna uteservering, höll jag på att säga. Men det är ju typ det. Så att, ja, ni får hänga med när vi fixar lite. Jag kom precis på, vi har ju liksom plastblommor. Jag har ingen aning vart de är. Jag hoppas att de är under något av de här skinkorna. Ja, vi får se. Jag filmar lite till TikTok samtidigt. Jag hoppas att ni tycker att det är okej. Får se om det blir lite liksom snabbspolning för er, eller om ni får hänga med. Till att börja med, de här, alltså, vad heter det? Överkasten, vad kallar man det? Skydden är från Amazon. Jag tror att den här är det också. Jag vet att de gråa är det. Men det är så smart att ha sånt. Okej, vi har accessat ena sidan, säger man så. Ja, det enda jag vill är att lägga mig här. Men vi ska ta tag i den sidan också. Och lite blommor och grejer. Här i hittade man ju en och annan blomma. Perfekt. Och jag hittade också de andra blomkrukorna. De låg i en påse där. Alltså, man bara, vad bra att jag kommer ihåg vart jag har lagt dem. Åh, herregud hörni, det steker på livet. Okej, vi har ett balkongresultat. Jag körde lite utan er. Vi behöver införskaffa oss fler kuddar för att jag känner att det här ser inte så bra ut. Och så behöver vi ha någonting där i. Förra året så körde jag alltså basilika och sånt där i. Men det alltså dog. Det dog alltså på några dagar. Jag vet inte om det är för soligt här. Vet ni liksom hur örter, alltså basilika och sånt ska vara för att må... Alltså hur de ska odlas för att må som bäst. För att I can't make it happen. Och sen har vi här. Behöver vi också införskaffa oss lite fler blommor. Nu körde jag bara en tomatplanta som jag hade. Men jag vet inte, alltså återigen, jag vet inte om det är för mycket sol. Borde den vara där nere? Kommentera gärna. Ni bara, det finns något som heter Google. Och ChatGPT. Men jag gillar era tips mer, okej? Så här fick det bli här. Det här ser inte så bra ut. Men det här är lite grillbestick. Lite ljus och lite ljus. Det egentligen skulle vara en grill här på. Men vi har den nere i källaren. Och sen så här på den här sidan. Återigen, behöver lite fler kuddar. Jag vill fylla ut lite här. Och här är det ju. Alltså det här är den bästa vin. Inte tråkigt, va? Jag älskar den här. Det här trädet utanför. För det är så trevligt. Man får liksom alla årstider. Och så ser man kyrkan där borta. Så fint. Tjena gänget, klockan är typ 18 och jag står och lagar mat. Och jag brukar ju typ bara filma till TikTok när jag lagar mat. Men jag tänker att ni kanske vill hänga med på lite matlagning. Idag så lagar jag, alltså så här, jag lagar inte jättemycket mat längre. Förut brukade jag vara mycket bättre på att laga mat typ varje dag. Men ni vet, alltså livet kommer emellan och man bara har blivit lat och har mer att göra, känns det som. Men när jag väl lagar mat, då är det ju värt att laga mer mat så att man har matlådor. För matlådor är ju det finaste vi har. Så att nu håller jag på att göra köttfärssås och spaghetti till Jonas. Och till mig själv så gör jag kyckling med feta spenat och gräddsås. Det är min absoluta favoriträtt. Och Jonas inte lika mycket för, alltså, jag vet inte, gräddig. Alltså han gillar det också, men han tycker typ att det är godare med tomatbaserat. Så jag tänker att han får köttfärssås och spaghetti
för det är inte jag lika stort fan av. Så blir det perfekt. Han får liksom matlådor av sin rätt och jag får matlådor av min rätt. Och sen funderar jag på om jag också ska slänga in lite potatis och kyckling i airfryern. Och samtidigt, för vi har lite chilibea, men jag ska göra någon matlåda av det också. We'll see. Jag tänker att ni kanske vill ha receptet på den här otroliga kycklingfeta spanatsåsen. För att ni kommer liksom tacka mig sen. Egentligen så börjar man ju steka kyckling. Men jag har sån här färdig kyckling som jag kommer använda idag. Så att då börjar vi med såsen på en gång. Och då är det bara crème fraîche. Man kan ju ha matgrädde. Men jag tycker att det blir så creamy och så här gott och syrligt med crème fraîche. Så att vi kör med det istället. Man ska ha lite vitlök. Och jag var ju så skeptisk till sån här fryst vitlök. Men jag tycker att det funkar bra. Jag känner typ ingen skillnad. Men för att när man har färsk vitlök, jag tycker typ ofta att den hinner bli dålig för oss. Det börjar så här växa saker ur dem. Så att det här funkar jättebra. Och så skönt att slippa pilla ur vitlöken ur vitlökspressen. Det är faktiskt ett jobbigt problem faktiskt. Jag ska även ha lantbuljong. Jag ska ha lite soja. Kycklingen. Sen ska man ha den viktigaste ingrediensen. Och det är salladssås. Helst så ska det vara... Nu har jag en otrolig salladssås som är den här... det kommer i en stor plåt tub, eller inte tub, cylinder, liksom en burk, plåtburk, så här stor. Jag köpte på Lidl, men jag tror att det finns lite överallt. Men annars är ett väldigt bra alternativ Eldorado salladssås som är liksom ett sån här vanlig plastförpackning. De är så mycket godare än fetaost. Det är ett måste. Så då är det bara att smula ner lite. Den är så mycket mer creamy. Fy fan vad gott. Vi kör i den här också. Man kan inte snåla när det kommer till ost här i livet, hörni. Ser ni hur gott det här ser ut? Just det, man kan ha i en liten skvätt. För det första så hade jag i resten av spanaten. Och sen kan man ha i en liten klick dijonsenap också. Jag har det ibland. Det är lite så här, om jag har feeling, vet ni. I Jonas pasta så är han så konstig för att man bara istället för att göra liksom egen god tomatsås så älskar han att köra de här. Nu var det här basilico. Jag tror att han gillar egentligen classico mest. Men jag tänkte göra lite extra stor. Jag ska fundera på att köra i en till tomat. Och sen kör man också lite örter och man bara slänger i lite allt möjligt. Det är så sjukt enkel rätt dock, i och med att det är liksom färdig sås. I Jonas köttfärssås så kör vi lite allt möjligt. Vi kör lite salvia, paprikapulver, rosmarin, timjan, vitlökspulver, lökpulver, cayennepeppar och basilika. Vi kör i lite buljong också. Buljongpulver. Lantbuljong är min favorit. Matlådor till mig är klart och nu ska vi göra lite till Jonas. Och även äta lite middag. Good morning guys. Eller good morning. Mamma, klockan är 16. Men jag har inte filmat någonting idag. Jag befinner mig på Svenska hudkliniker. Det är ju en skönhetssalong som jag gör liksom mina behandlingar på när jag ska lyxa till det lite. Nu är jag inne på toan. Jag ska göra en ansiktsbehandling. Jag brukar aldrig lyxa till det med det. Men jag kände att min hud, för det första så känner jag att jag liksom behöver göra en vårtömning på liksom vårrensning. Jag har fått lite dålig hy här och ja, jag kände att det ville ha en liten vårglow-up. Vad söt. Det här är liksom jag varenda gång jag använder keps. Efter ett tag så tröttnar jag liksom på att ha någonting i pannan, så då blir jag liksom runt så här och tänker inte på att den sitter så här. Det här är, man bara kanske ska börja tänka, nej, vet du vad, YOLO. Men vi är i alla fall här och ni ska få hänga med på ansiktsbehandlingen. Lyx!
Alltså precis vad jag behövde. Jag var så här nära på att somna när jag låg med den här masken. Otroligt. Här kommer man hem, de ska gå på bio. Och så har de, alltså mami och papi. Hej älskling! Då har de lärt sig en dans. Alltså ni är så jävla roliga. Har du gått ut idag? Vad, alltså är det här ni gör? Barnen vill inte ens vara med. Ska alla bara vara med på showen? Vad är det för konstig familj man har? Lägger vi ja, jag har som sagt varit och gjort ansiktsbehandling som jag nämnde. Kommit hem, fixat donat och nu ska jag och Jonas vara lite barnvakt. Klockan är 18:30. Johanna och Alex ska iväg på en bio som de blev inbjudna till sista minuten. Och alltså Johanna jobbar så mycket nu så att jag känner att de ska ta varje chans de får när hon har typ en ledig kväll liksom. Så vi ska vara en barn. Det var så länge sedan. Det blir bara en timme för de ska ju sova om en timme liksom. Men det blir mysigt. Barnen är out. Oj, förlåt, jag skulle på att hosta. Och nu blir det sushi och antingen Last of Us eller Robinson. Överraskningen blev helt otrolig. Nu ska vi äta lite pizza. Då åker vi till Budapest. Vi har landat i Budapest och Kina är på G. På G. Alltså hur snygga är våra kapsar som vi har gjort? Bra fixat tjejer! Welcome to our crib! Jävlar vad stor och luftig! Här är bride venue. Gulligt! Nya initialerna. Okej, jag den bilden och att det är då hans riktiga profil. Vi är på stadsvandring, vi har ätit brunch och nu har bruden fått alltså världens roligaste lek. Anna har ju då fixat kuvert med frågor, Tinder-profiler där Johanna då ska gissa sina ex liksom. Så att det är så här ledtrådar. Och det ger ledtrådar till nästa location. Så första location var en känd kyrka här. Och nu ska vi knata vidare. Vi får se vart vi hamnar. Det är också så många svensexor och möhippor här. Vi har stött på typ 3 stycken. Det var en, alltså, där killarna ville att han som skulle gifta sig skulle liksom krama Johanna. Johanna bara, no I'm engaged. Han bara, me too. Man bara, fy fan. Nästa uppdrag, in och ta en palinka på Hungary. Ni ska ta det med mig. Givetvis Johanna. Johanna är på väg in på Gentleman's Love Dolls. Nej, vi ska in på Hungary. Palinka. Vi håller på att fixa oss inför kvällen. Ikväll är det black theme. Och alla har alltså matchande pyjamaser. Det är så jäkla cute. Här sover jag och Issa. Som ni märker får ni bara hänga med på små snippets. För jag vill liksom inte dra upp kameran hela tiden. Utan ni får hänga med lite när det passar. Hoppas att det är okej. Alltså ni är så söta! Och klara för, alltså vi är verkligen redo för nattklubb. Men vi ska alltså käka middag först i flera timmar. Jag och Issa sa det, vi bara, det känns som att vi ska ut på nattklubb. Det känns som att det här är när man var yngre. Och nu spelas det musik, jag kan inte filma, kommer jag på. Men ni får inte hänga med. Vi ses imorgon. God morgon, alltså jäklar vilken kväll vi hade igår. Det var så kul. Vi kom i säng, jag tror vi kom hem vid 3. Men då satt vi liksom uppe och drack Resorb. Alltså det var så mysigt, vi typ körde Resorb i tekoppar. Och satt och myste och bara recapade kvällen. Så vi kom inte i säng förrän klockan 4. Men det var en otrolig kväll. Vi hade jätteroligt i alla fall. Restaurangen var helt sjuk. Deryn hette den, eller Deryne. Det är den sjukaste, alltså det var den godaste maten. Vi satt och var helt, alltså så det är ett stort tips om ni ska till Budapest. De var också så gulliga för att de
Alltså i och med att vi var på möhippa, och så var de bjöd på shots, de bjöd på ett glas bubbel också. Alltså skitgulliga. Den var dock ganska pricey själva maten. Men det var också för att vi var ju så här, vi bara, ni får bestämma, ta ett gäng, vi vill smaka allt typ så här. Så alltså vi fick inte så mycket mat. Men som sagt, allt var så gott. Vi åt en pasta med kaviar. Alltså den var helt sjuk. Ja, nu ska vi ut på stan och jag hoppas att det spricker upp lite. Och sen ska vi på Secret Activity. Vi ska åka båt. Så kul. Jag har ju absolut inte filmat någonting. Men idag har vi varit på en båt. Jag pratar med den här. Vi har varit på en båt. Vi har druckit massa bubbel nonstop. Vi har ätit lunch. Vi har gjort så mycket kul. Nu senast så körde vi då lite fix i lägenheten. Och sen så hade vi då fått brudgummen att spela in lite alltså den här klassiska, att bruden får svara på frågor och brudgummen får svara på frågor, så får se man om de svarar samma. Och han hade gått så over the top, alltså det var det absolut sjukaste. De hade spelat in typ som en podcast, han och hans kollega, och det var så sjukt roligt att titta på. Så en jävla cred till Sebbe för att han liksom gick all in. Det var så sjuk underhållning för oss. Det är så alltså man bara, förlåt, men hur tråkigt att vara kille och inte få uppleva det här som tjejer gör för varandra. Med att vi liksom, med möhippor, att det känns som att det är lite roliga lekar. Det är liksom lite mer fix om man får vara sån. Alltså om man får dra det över en liksom stereotypiska. Det känns inte som att svensk så gör så mycket i detalj. Sen kanske det är vissa som gör det, men ja, nu är vi i alla fall fixat oss för kvällen. Vi ska käka middag och sen ska vi bara hoppa lite. Vi får se vart bruden bär oss, eller på att säga, men kvällen bär oss. Men det är ju bruden som bestämmer lite viben. Vi får se om vi flyger imorgon bitti. Jag känner mig jätteovan med att ha snedbena. Vad tycker ni? Och här är mitt lilla bride squad. Otrolig kväll, hörni. Alltså, vad är det som sker? Alltså det känns så, vad heter det, bittersweet att vi ska lämna nu. Det är sol ute. Då vill man ju liksom inte lämna. Men det var i alla fall så kul igår. Och vi var på ett så... Jaha, jag bara... Återigen, jag älskar det. Jag var med. Ja. Stackars vissa. Vi var på först ett jättemysigt middagsställe. Alltså middag dag 1 var ju bäst. Men det var jättegod mat igår. Det var perfekt också dag 2 middag. För att det var verkligen så här jättegod pasta liksom. Och sen så gick vi vidare till... Och jag kommer ihåg att jag sa liksom tidigare på dagen. Jag bara, jag hoppas att Johanna, bruden, typ är trött och kommer vilja gå hem efter middagen. Så kan vi så här sitta och mysa. Men planen var egentligen att vi skulle liksom gå vidare och bara ta någon drink. Och då gick vi vidare till något som heter Ruin Bar, som tydligen är känt. Och det var så jävla nice. Alltså vi sa det, vi bara, det här var ju mycket roligare än nattklubben dag 1. Så vi var skitglada att vi gick dit. Det var så... Alltså vi stötte på så mycket roliga människor. Det var skitbra musik. Det är alltså otroligt. Vilken otrolig resa vi har haft. Det här har verkligen varit så bra. Och båtresan. Så jag tror inte att jag filmat någonting. Jag får klippa in lite bilder som sagt. Det har varit så bra. Hörni, vi hörs helt enkelt. Puss.